Det är midsommarhelg 1963 och det svenska folkhemmet är som allra mest idylliskt. Då kommer avslöjandet som får alla att inse att vi är en del av en betydligt kallare verklighet. En av landets högre militärer med kontakter i såväl regeringen som i kungahuset avslöjas som spion för det kommunistiska Sovjetunionen. Flygöversten Stig Wennerström har erkänt spioneri mot Sverige för Sovjets räkning under 15 år mot betalning. Det stod snabbt klart att Wennerström i sin tjänst under en rad av år haft tillgång till topphemliga handlingar rörande det svenska försvaret och att han utnyttjat sina möjligheter. Krigsmakten har utsatts för det kanske svåraste spioneri som förekommit hos oss i modern tid. Det är för mig obegripligt hur en svensk officer har kunnat låna sig till något sånt. Utredningen kring Wennerström blev snabbt en obehaglig upplevelse för myndigheterna. Översten hade filmat av och lämnat ut i stort sett varenda dokument han förfogat över. Än värre, han hade beställt fram handlingar i det specifika syftet att lämna ut dem till Sovjetunionen. Och när man gjorde husrannsakan i hans bostad förstod man hur han gått tillväga. Framkallning av spionfilmerna skötte han själv hemma i sin Djursholmsvilla. Där hade han en förnämlig utrustning och dessutom en radioanläggning med vilken han kunde ta kontakt med sina uppdragsgivare. Han hade tillgång till praktiskt taget varenda försvarshemlighet. Wennerström utvecklades till en betydelsefull man. I Wennerströms leveranser fanns det uppgifter om vapen, flygplan, fartyg, radio, radar och teleanläggningar. Han hade också tillgång till upplysningar om krigsplanläggningen och krigsorganisationen och till försvarsutredningar. Detta hade alltså pågått sedan åtminstone 1947, det år som räknas som startpunkten för det kalla kriget. Ingen i Wennerströms familj har anat något av hans verksamhet, mer än städerskan fru Karin Rosén som gick till polisen med sina misstankar. Det var fru Rosén som upptäckte att Wennerström isolerade sig i sin klädkammare. Att han skaffat sig ett stort kassaskåp och att han av någon anledning brände papper i sin stekpanna. Många av Karin Roséns iakttagelser kom att ligga till grund för gripandet av Wennerström den 20 juni 1963. För regeringen innebar Wennerström-fallet något av en chock. Idag känner vi alla, helt naturligt, en stark moralisk indignation över landsförräderiet. Spioneriet framstod som en gåta. Vad hade förmått den högt uppsatte och framgångsrike Wennerström att lämna ut hela det svenska försvaret till fienden? Förväntningarna var stora när han för första gången skulle framträda i rätten. Vid häktningen förvånade Wennerström med samma strama attityd som gjort honom till en betrodd militär och flygattaché. Visserligen erkände översten spioneriet, men något klart besked om varför han låtit sig värvas av ryssarna kunde han aldrig ge. Kanske handlade det om pengar och hävdelsebehov. Kanske om utpressning, men ingen vet säkert. Han insåg i alla fall att spelet nu var slut och försökte sig på en sista desperat utväg. En ny sensation. Wennerström hade lyckats smussla undan sömntabletter han fått i häktet och försökte beröva sig livet. Hur är det med honom nu, docent Martell? Han är bättre. Hans narkos, så att säga, är inte lika djup. Han rör sig spontant, men han är inte vid medvetande. Har han inte varit det på hela tiden? Det har han inte varit på hela tiden. Wennerström återhämtade sig och ett halvår senare, den 12 juni 1964, inleddes rättegången. Storspionen Wennerström, som avslöjades under 1963, ställdes inför rätta i Stockholms rådhusrätt. Förhandlingarna hölls inom lyckta dörrar. Allmänheten fick inte höra på och inte heller den del av allmänheten som representerades av pressen, trots flera framstötar om att man skulle få lyssna på åtminstone en del partier. Domen blev den enda tänkbara. Livstidsfängelse och avsättning från tjänsten som överste i flygvapnets reserv. Wennerström förvaras efter domen på centralfängelset Långholmen.
Wennerström satt större delen av strafftiden på Långholmen i Stockholm, men några år senare flyttades han till en öppen anstalt där han kunde röra sig fritt. Och sommaren 1972 ansökte han om strafflindring. Ja, god dag. Mitt namn är Stig Wennerström. Ja, jag ringer närmast för att jag är intresserad av att höra hur det gick i konseljen idag. Ja, här får alltså Stig Wennerström beskedet i en telefonkiosk. Beskedet om att hans livstidsstraff har förvandlats till ett tidsbestämt. Wennerström, som nu var 66 år gammal, tog därmed ett stort kliv närmare friheten. Efter 10 år nu snart i fångenskap, är ni rädd och orolig för att bli fri igen? Jag tror att jag skulle ha varit det om jag nu plötsligt och oväntat kastades ut i friheten i nästa vecka. Men när jag nu har god tid att förbereda mig så känner jag ju faktiskt ingen oro. Hur upplever ni andra människors attityd mot er? Det är ju klart att väldigt ofta så ser man människor som hajar till exempel, och man ser hur de tänker, aj då, där går han. Och storspionen Stig Wennerström försvann in i anonymiteten där han stannade tills han för några år sedan avled på det gemytliga äldreboendet Tallgården. Omgiven av det svenska folkhem vars säkerhet han en gång i tiden hade utmanat och äventyrat. Ja, Leif, var det rätt att benåda Stig Wennerström efter 10 år? Det stred i vart fall inte mot praxis på den tiden. För ett livstidsstraff på den tiden. Han benådades ju i början på 70-talet. Det var 10 år, eller kortare till och med. Så att det var inget konstigt i den meningen. Men det var ju många som reagerade. Min första svärfar exempelvis, som var officer i kustartilleriet, han tyckte det var upprörande, mycket milt uttryckt, fruktansvärt upprörande. En sån där som Wennerström skulle man ju bara slå ihjäl. Så att, ja, men jag minns att vi satt och grälade om det där. Jag fann ett visst nöje att upplysa honom om att han skulle bli frigiven efter sig så många år. Vilket han höll för fullkomligt osannolikt. Men han överlevde många av sina fiender? Ja, det gjorde han. Och han har ju varit spion innan han blev spion åt ryssarna, så var han ju spion åt amerikanerna. Men det, på den tiden hade man ju benägenhet att se genom fingrarna. Den typen av etablerat underrättelsesamarbete mellan Sverige och västvärlden, det var ju godkänt och vedertaget. Så det gjorde han säkert med sin huvudmans goda minne. Men jag kan tänka mig att det har betytt en del för hans motivbild sen när han tar steget över till andra sidan. Mm. Och det fanns ju många andra skäl. Behovet av pengar, han levde ju faktiskt över sina tillgångar. Och sedan sånt där som att han aldrig blev mer än överste, trots att han ju till varje pris, och han var fullkomligt övertygad om att han var naturligt ämne till att bli general. Ryssarna som började med att utnämna honom till general då, i den ryska försvarsmakten, och dessutom ger honom kodnamnet Örnen. Mm. Det var ju att spela på hans ego. Mm. Det var man mycket duktig på. Hushållerskan Karin Rosén, hon misstänkte ju honom, men hon visste inte hur hon skulle komma i kontakt med säkerhetspolisen. Ni hade inte ens ett telefonnummer då. Varför var ni så hemliga? Ja, det är en bra fråga. Detta är så himla länge sedan. Så att... Men det var väl så på den tiden, tror jag. Det fanns ett kallt krig och det var väldigt, väldigt hemligt allting. Men så är det inte alls idag. Det är det inte? Nej. Håller du med om det, Leif? Nej, då är ju alltså kontakterna mot omvärlden, de är ju helt andra ändå. Det var ju nästan omöjligt att få någon uppsatt person att bekräfta att säkerhetspolisen ens existerade. Så att, och så. Vi har en, Sverige har ingen märkvärdig säkerhetspolisiär historisk tradition, för att svensk säkerhetspolis är ett ganska nytt påfund. Wennerströms hushållerska, hon blev ju informatör åt säkerhetspolisen där ett tag. Ja, det var... Utsatte hon sig för några risker då? Jag tror inte han hade slagit ihjäl henne, men det hade varit riskfyllt om han hade upptäckt vad hon höll på med. För det hade funnits en hygglig chans att han hade avvikit. Men det där är ju en aktuell fråga. Säpo har kritiserats för att inte ta ansvar och skydda dem som jobbar som informatörer och infiltratörer åt er. Mm. Vad säger du om det? Jo, vi har fått kritik till riktigt, men jag har en annan bedömning. Jag tycker att vi tar ansvar.
Vi gör bedömningar av varje enskilt fall. Det finns riskbedömningar. Vi har ett ganska strängt regelverk hur det ska gå till och vilka granskningar som ska ske och kontrollverksamhet. Men självklart kan det ske misstag i enskilda fall. Och görs det misstag i enskilda fall, då försöker vi rätta till. Och den som blir skadad har ju rätt till skadestånd av staten och ytterst då via justitiekansler. Så finns ett regelverk. Men vårt jobb är sådant att vi måste många gånger ge oss ut på kanske svår terräng. Va? Men vi gör det ju självklart med goda överväganden och ett bra regelverk och bra arbetsmetoder. Om vi återgår då till Wennerström. Ja. Hur var det möjligt att Wennerström kunde hålla på så länge, 15 år, utan att bli upptäckt? Ja. Alltså det är svårt för mig kanske att svara på vad som hände då för många år sedan. Men rent principiellt kan man säga att det går till så med spioneriet. Det finns en underrättelseofficer från ett annat land som då kallas handledare. Han har då en agent i det andra landet som sitter på information. Och där ska ju ske en informationsöverföring dem emellan. Och det sker då väldigt, väldigt, väldigt sofistikerat och hemligt. Man talar ibland om uttrycket korthålssändare. Och det kan i praktiken gå till på det sättet att man passerar en annan person och på millisekunder så överförs information. Det var ju detta också som kom fram i den berömda spionringen i USA. Och så var det på Wennerströms tid också. Det är det ena. Alltså de överför information inkapslat. De träffas aldrig. De syns alla tillsammans. De uppträder väldigt konspiratoriskt. De har oftast kontraövervakning, kontraslingor för att undvika att våra spanare ska upptäcka dem. Och sen ska man också komma ihåg att informationsöverföring enligt våra bestämmelser i brottsbalken är i sig inte ett brott. Utan vad vi också måste styrka är att den informationen som överförs kan vara till skam för, kan vara till men för rikets säkerhet och så vidare. Men man ska ändå komma ihåg att spioneriutredningar tar lång, lång tid. Och det här fallet började väl 1933 och slutade 1964. Mm. Där säkerhetspolisen, och dåvarande säkerhetspolisens misstankar gick upp och ner hela tiden. Och så fick det ett slut också i början på 60-talet. Men han var överste i försvaret. Ja. Betyder det att han per definition var höjd över varje misstanke? Om man jämför till exempel då med dåtidens kommunister. Ja. När han började så var han kapten, ska man komma ihåg. Men det ligger en poäng vad du säger, att lite naivt kanske på den tiden, att ju högre ställning man hade desto mindre fanns anledning att misstänka dem. Men man har ju faktiskt tittat på eller varit mycket intresserad av personer inom Försvarsmakten som har haft högre grad än Wennerström. Mm. Men där har misstankarna aldrig lett till något, va? I romanens värld är väl Wennerström en mycket trolig spion? Ja, han är en utomordentligt kvalificerad spion. Ett skäl till att han kanske minskar sin upptäcktsrisk är att han ju faktiskt under ganska många år sitter på UD som sambandsman mellan utrikespolitiken och politiken och Försvarsmakten. Och där har man säkert inte samma naturliga beredskap inför underliga beteenden som man skulle haft om man hade varit kvar i sin vanliga miljö. Men han har i stort sett samma tillgång till information. Mm. Men du, Leif, tror du att det finns någon annan Wennerström där ute just nu? Jag vet inte. Behovet av dem har ju minskat i någon mening. Däremot är jag ganska förtjust i fru Rosén och hans städerska. Hon är en riktig Miss Marple. Aktningsvärd motståndare, betydligt skarpare än vad Wennerström är, vill jag påstå. Ja. Nej, hon är mycket tacksam för att skriva en roman om henne. Hon blev faktiskt rikt belönad, skulle du veta. Hon fick sen en belöning som motsvarade 2 årslöner för vad hon tjänade på att städa hemma hos den största kände spionen i svensk spionhistoria. Hon kanske kan få en roll i någon av dina romaner. Ja, det är möjligt. Men jag är lite glad i gumman faktiskt.